Hej, välkommen tillbaka. Det är Nick Ågren. Jag ska gå igenom amortering. Amortering är det namnet, eller tekniska namnet för ordet delbetala. Vi kanske, du känner igen kanske ordet delbetala. Men amortering handlar också inte bara med utan ränta om man säger så, inte fri. Utan ränta, men ingår också ränta då i den där bemärkelsen när vi pratar om amorteringen. Men jag ska gå igenom den här, finns i boken då, som till exempel när Malin ska köpa sin första bil måste hon ta ett lån på 10 000 kronor. Lånet ska betalas tillbaka på 4 år. Så där. Varje år betalar hon tillbaka en fjärdedel av lånet. Okay. Vi säger att hon amorterar 2500 kronor. På sidan här kan jag kanske säga att lånet är 10 000. Så. Vill man betala det på 4 år så dividerar man det med 4. Så betalar man 2500 varje gång. Men. Vi ser här också räntan på Malins lån är 7%, så har vi 7% räntesatsen. Så 7% som är 0,07. Hur mycket mer än 10 000 kommer Malin att ha betalt banken när hela lånet är återbetalat? Okej, ska vi titta år 1 då, och är år 2, år 3, år 4 och så har vi summan där. Okej. Första året så har man 10 000 kronor. Årsränta på den är 10 000. Multiplicerar med 0,07 så fick man 700 kronor. Alltså den här. Så blir det 100 multiplicerat med 7. Vill ni använda min räknare? Det går bra också. Så får man att betala är 2000. Varför 2500 kronor? Därför hon vill betala del av lånet. Hon vill betala lånet. Så det här 2500 är del av lånet. Och därmed 700 kronor så får man betala 3200 kronor. Så. Men andra året då. Så det är inte 10 000 och mer. Därför att man har betalat 2500 så tar man bort 2500 från 10 000. Så har man 2500 kronor kvar. Och årsräntan på den naturligtvis är exakt samma. 2500 multiplicerat med 0,07. Så har vi 7500. Använda min miniräknare, så 7500 eller 75 multiplicerat med 7 kan ni säga också. Multiplicerat med 0,07 är det 525 kronor. Betalar den det året så 2500 igen kronor är därmed 525. Så har vi 3025 kronor hoppas jag. Ska titta. Så 2500 är därmed 525. 3025. Kanske ta någon annan penna så att ni blir inte så förvirrade nu. Och tredje året så tar vi bort en till 2500. Så den nästa måste vara 5000 kvar. Så samma veva där. 0,07. Så har vi 50 multiplicerat med 7 är 350. Så har vi 2500 kronor adderat med 350 kronor. Jag glömmer hela tiden mina kronor där, jätteviktigt. Så har vi 2850 kronor. Fjärde året nu då, så har hon betalat 7 7500 redan, så det är bara 2500 kvar här.
där vid 2500 multiplicerar vi 0,07. Så 25 gånger 7, 175 kronor. Så får man 2500. Ser ni att om jag tittar på den här nu, det här är 10 000 redan. De extra är på grund av de har ränta på 7%. 175 kronor. Så sista året blir det mycket billigare. 2675. Därför att det blir bara 2500. Så adderar man allt den här. Allt den här. Så får man 700 adderat med 525 adderat med 350 adderat med 175. Så får jag 1750. Och naturligtvis den här, allt som hon har betalat, den är 11750. Alltså 10 000 plus 1750. Vill man veta hur mycket har hon betalat mer? Det är 1750 dividerat med 10 000. Så får man 1, 2, 3, 4. Så har vi 0,100. Nej, vad gör jag med? 0,175 då. Eller 17,5%. Så hon har betalat mer än 17,5%. Det står här. Malin har betalat banken 1150 kronor i räntekostnaderna. Det motsvarar 17,5% mer än det belopp hon lånade. Så jo, banken känner ju att de lånar ut pengar. Så är det bara. Och vi som låntagare, vi är tacksamma för det på något sätt. Därför att vi kan inte köpa annars om vi får inte låna från banken. Och amorteringen är ett sätt för att minska direkt lånet då. Så ja, man kan prata med sin bank och prata, och jag vill betala så här mycket varje månad av lånet. Och så sätter vi dem även räntesatsen då, eller årsräntan. Mm. Så jag hoppas att ni lärde lite i alla fall om amortering. Jag ska gå igenom alla eller lösa alla uppgifterna i boken. Ha det bra. Vi ses då.